Hej och varmt välkomna till Nordsken 2017, dag 3, och med mig i studion Amir Tajik, och välkommen, har vi två stycken här. Tack så mycket. Hur är det att vara här, Linn-Marie? Det är fantastiskt, jag har längtat så länge. Nu är jag äntligen här, det känns jättebra. Och Kalle? Ja, det känns bra som vanligt. Nu ska vi sända cosplay-tävling här, live, med Linn-Marie som expert. Mm. Vem är du? Ja, Linn-Marie Edlund heter jag. Cosplay-nörd, nörd i allmänhet. Livear, gör grejer, skapar saker. Vad skapar du för saker? Allt möjligt, dräkter bland annat är jag på mig. Syr, bygger Eva Foam, gör dräkter. Vill du berätta om den där tekniken du håller på dig just nu? Det jag har på mig just nu, det är från ett live. Blodsband Reloaded är den. Det är postapokalyptisk live. Det är i södra Sverige, så den är därifrån. Vad gör du här på Nordsken generellt? Du är ju med i Crewt, trots allt. Precis, jag är med i styrelsen. Jag gör allt möjligt. Mitt huvudfokus är ju då cosplay. Sen så gör jag allting annat, de andra inte hinner. Allt från liksom det grafiska till det lilla att fixa vatten till deltagare. Jag gör allt som andra inte hinner. Men mitt stora fokus är just cosplayen. Mm. Du har ju sprungit hit och dit idag. Är idag liksom den stressigaste dagen kan du, kanske? Eller? Alltså jag är ju väldigt svår att stressa, men det är tempo. Det har varit mycket att springa fram och tillbaka. Det är en stor arena, det är ganska stora avstånd. Men nu är vi här och nu är vi på G, så att det har funkat bra. Och på tal om den här arenan, vad säger du skillnaden jämfört med tidigare år? Det här är mitt första år med Nordsken. Det är ditt första år? Det är mitt första år med Nordsken, så jag har inte varit här tidigare. Okay. Men jag tycker arenan är fantastisk. Den fyller upp mycket folk. Den fyller ju jättebra funktion för oss i media och sådär också. Så att jag tycker att den funkar jättebra. Jag är jättenöjd med arenan. Mm. Men vi ska ju sända cosplay-finalen. Eller hela tävlingen är det väl? Precis. För oss som är lite amatörer, jag och Amir, och även för tittarna, hur tävlar man egentligen i cosplay? För det första så är det en prejudging där domarna tittar lite grann på skapande. Hur har de gått tillväga? Hur ser dräkterna ut? Hur stämmer det överens med liksom själva karaktären? Och sen så finns det liksom scenshower också där man bedöms hur man kan efterlikna sin karaktär. Men det är ju mycket liksom själva dräkten som gör det. Alltså det är mycket detaljer, hur detaljrik är den och så, så att det. Sen är det så olika också. En del domare gillar ju kanske mer att dräkten är mer äkta, så att det syns att den är gjord själv. Det är ju en del som köper sina dräkter. Lite farligt att tävla med det. De flesta gånger får man inte det när det är master och sådär. Men av de jag har sett några av de deltagare som är här idag. Riktigt snyggt. Jättekul att se. Men på tal om det här med domarna, de som ska få avgöra allting. Ja. Vad har vi att säga om dem? Vilka är de? Vi har tre fantastiska domare. Alltså det är så kul att de har kommit upp till lilla Skellefteå. Jag tycker det är jätteroligt. Det är en stor ära att ha dem här. Då har vi Henrik Pilerud som är en jätteveteran. Han har funnits här under Nordsken nu. Han har gått runt i en alien-dräkt bland annat. Jaha. Det känner vi igen. Ja, och så har han sprungit runt med Nordic Legion också. Just så att han har funnits på plats för de besökare som har varit här. Då. Ja. Och sen har vi Toriko också, också en av Sveriges absolut häftigaste cosplayare. Alltså hon är så duktig. Och sen har vi Elvina Eistes också, hon är ju också skitduktig. Och de kommer vi få se sen lite mer av. Så det blir jättespännande. Jag är jättestolt över att vi har fått hit dem. Jag tycker det känns jättekult. Själva bedömningen, är det några olika kategorier man går efter eller så? Precis, de har en lista som de går efter som ett dokument som används under andra cosplay-tävlingar så att det ska bli liksom jämnt. För vi har ju ett pris, en guldbiljett till cosplay SM här i Sverige. Så att det är lite grann på priser, så det känns jättekul. Du sa att du hade sett några gå runt här. Ja. Har du någon förhandsfavorit? Alltså jag älskar ju Bioshock. Verkligen. Så att jag säger inte mer än så, men jag har en favorit faktiskt. Du har en favorit? Ja, jag har en liten favorit. Är det en som är klädd i Bioshock eller är det flera? Det är en. Det är en som precis. Så att jag har en favorit. Ja. Men vad är det just med Bioshock du tycker om då? Ifall vi tar det så. Alltså det är ju själva stämningen, musiken under ytan, karaktärerna, att jag aldrig vågar spela spelet med utan tända lampor. Jag tycker att det är ett jättebra spel, jag älskar Bioshock. Det ska vara mysigt att spela. Ja, precis. Och ska man vara lite rädd samtidigt. Okay. Ja, precis. Jag gillar känslan. Ja.
Lite blir inte för läskigt då? Nej, men jag är här. Jag är själv jätterädd, så jag kan inte liksom reflektera till det här. Jag känner mig trygg med er här i studion. Det är ju lampor överallt här. Precis. I alla fall. Men när de kommer upp här på scenen, är det musik som kommer igång då, eller röster? Hur fungerar allt det där? Precis. Vi har ju en, de har ju som en egen scenshow. De får komma upp och göra sitt till musik och bild. Så det kommer finnas på projektorn, som ni ser på scenen där. Mm. Och där kommer det finnas liksom deras egna som man skickar in. Antingen är det en rörlig bild, eller så är det en stillbild. Och så är det musik till då, från då de spel eller de filmer som är ifrån då, eller serier. Mm. Så det är det som kommer att vara där. Så det ska bli jättekul. De är fantastiskt duktiga deltagarna, väldigt engagerade. Men du pratade ju innan om att du skapade dräkter och så. Ja. Men vad ligger grunden, vad är bakgrunden till att du börjar skapa dräkter? Var kommer intresset ifrån? Jag alltid älskar teater. Mm. Jag tycker att det häftigaste med liksom teater, det är alltså skapandet innan. Därför jag började livea när jag var 16. Mm. Jag tycker det är väldigt roligt. Är man liksom konstnärlig, vilket jag är, så tycker jag att det är väldigt roligt att man börjar från början och skapar någonting utifrån sina egna fantasier. Eller som här då, att man väljer en karaktär som man vill gestalta. Mm. Vilket jag tycker är ganska coolt att man kan göra. Du säger det att nu är det ju cosplay du håller på med här på Nordsken. Men du har hållit på mycket med live innan. Ja. För de som inte är så insatta, känns det lite smått som samma grej. Vad är egentligen skillnaden på live och cosplay? Den är ju ändå ganska stor. Alltså som live då skapar man ju en karaktär som inte finns oftast. Mm. Alltså det är ju mer att man hittar på en karaktär. Okay. Och utifrån det, cosplayerna har ju allting färdigt egentligen. Mm. Där man kan liksom, ja, men välja och, vilken karaktär man vill. Mm. Om man vill köra Batman, då kör man Batman liksom. Men live då är man, och sen är man ju en roll då. Mm. Man är ju en roll när man går upp på scen, då är man ju Batman om man vill köra Batman. Så där är skillnaden också. Sen på live där är man ju liksom med 300 andra ibland, så ja, det är lite skillnad. Men kan man göra något, alltså live-scenario, men utifrån karaktärer från filmer och sånt? Det har säkert hänt. Jag vet att det finns Harry Potter live, vet jag. Mm. Och det, jag har aldrig varit där själv. Men då finns det vissa som väljer, ja, Professor Snape eller någon annan. Så att det händer, absolut. Mm. Cosplay-scenen i Sverige har ju vuxit oerhört mycket senaste tiden. Och det är många som har liveat som har övergått. Eller som cosplayar också samtidigt. Mm. Det är jätteroligt att se. För skapandet med dräkten, det är egentligen typ, tycker jag, 75% av liveandet. Mm, och där är det många som har satsat mycket på cosplay. Men jag tänker, du tycker ju att Nordsken i år, och det var första gången, att vara riktigt, riktigt bra. Kommer du komma tillbaka nästa år och så vidare? Och så? Jo, jag är fast. Ja. Jag är hooked. Jag tycker att det är så jävla kul. Ja. Nu är du liksom fast vid det här. Precis. Är det positivt eller så? Ja, det är så himla positivt. Det här är bland det roligaste jag gjort. Nu verkar det som att cosplay-tävlingen har dragit igång här, så vi skickar ner till David och Angelina där nere, och sen så ska vi snacka till också då och då. Vi har ett gäng här bakom som är så fina. Mm, precis, och som så ni kan se här. Men innan vi drar igång med våra första tävlande, så vill jag att vi ska presentera våra fantastiska domare. Hon är scenansvarig. Och vi har en drivkraft. Jättebra tjej. Hon cosplayar själv. Inte så mycket mer än förut. Och hon har varit med i Nordsken i flera år. Så att hon kan det här. Riktigt duktig. Hon har hållit på att springa hela dagen. Och det är så roligt, hon har flygat från Stockholm också. Ja, just det. För att vara här med oss idag. Just det. Max Mångs upp på scen som ska cosplaya precis från Warhammer. Vi kan passa på att säga det här, att vi kommer inte få det ljudet från de mikrofonerna och så tyvärr. Vi får ju mer prata över. Precis, precis. Okej, vem kommer här? Här kommer ju då första. Ja, då har vi Max Mångs från Warhammer 40K to Fire Warrior har vi här. Riktigt cool. Ja, det är ju riktigt fräckt där. Är det en fördana på sig? Nej, det ser ut som Eva Foam. Jag har ju inte fått tillgång till att titta på dem så himla nära. Jag har mest sprungit fram och tillbaka. Men det ser ut som Eva Foam ser ut som. Jag kan inte se om han har någon mekanik i den. Vad är det han har runt svärdet? Är det handduk eller vad är det, något tyg? Det ser ut som vanligt tyg gör det. Ja, det är ju riktigt kreativt. Så, tack så mycket Max. Här. Och här har vi en av mina favoriter, Ebba Englund som Mercy från Overwatch. Den här känner de flesta igen. Ja, just det. Hon gömde sig där bak. Ja, precis. Nu kommer hon. Titta, vad vackert. Overwatch är till och med jag spelat, så vi vet inte.
Ser ni? Wow. Wow, det är så himla fint det där. Och det är från precis. Just det. Och det här är samma sak. Jag tror att det är en form. Lite plastik. Riktigt. Jag har sett henne gå runt. Hon vågar inte riktigt röra sig så mycket. Hon har lite problem med dräkten, säger jag. Ja, hon var faktiskt uppe här hos oss och behövde hjälp med hissen och allt det där tidigare. Precis, så hon är riktigt snyggt. Svårt att backa till och med. Hur viktig är rörelsen i en sån här performance? Alltså, det finns ju de gånger de bedömer performance show. Nu verkar de inte göra det. Lite grann på grund av att det är ganska många deltagare som ska hinna sig på scen. Nu får vi se lite längre ifrån. Får vi se lite hela scenen. Mm, just det. Så där, här har vi Lisa Larsson, Genji från Overwatch. En till från Overwatch. Ja, det är sådana Genji-svärd. Overwatch är populärt. Ja, det är ju det. Riktigt snygg. Jättebra performance. Ja. Men det är också den här rörelsen som kommer betyda väldigt mycket, eller? Jag tycker att den gör jättemycket för karaktären. Det är en bra scenshow också för besökarna. Mm. Det är intressant att svärdet verkar ju vara lite gummaktigt. Ja, det är lite grann av säkerhet. Och Eva Foam används ju väldigt mycket för det är väldigt enkelt. Okay. Vad är Eva Foam? Det är typ en plast ungefär. Det är som ett gummi som man använder ungefär till liggunderlag. Mm, okay. Fast det är väldigt bra. Man kan värma det och få det ganska hårt. Man kan limma det, man kan böja det, man kan göra hur som helst. Just det. Den är väldigt lättformig. Nu kommer vi då nästa upp här. Ja, här kommer Greta Larsson, Astrid från How to Train Your Dragon. Det var det är mycket rörelse. Ja, det var den yngsta deltagare faktiskt. Okej. Okay. Jag har inte sett How to Train Your Dragon, men... Ja, men hon är ju så bra. Kolla! Det är jättegulligt det där, kolla. Hon kommer att bli stor inom cosplay. Det verkar... Ja, det är... Men det är alla de här dräkterna, de här ska helst vara gjorda själva också. Ja, precis. Man ser ju gärna på själv. Det är lite roligare också. Att man känns lite bättre om man går på scen om man har gjort grejerna själv. Men är det där också plast, eller vad vi pratar om? Eller är det där ett riktigt... Det är nog inte riktigt, nej. Det hoppas jag inte att det är. I så fall hade det ju varit... Nu tror jag att det kommer upp en till som de flesta tror jag ska känna igen. Men man får inte ta med sig riktigt svärd eller så. Nej, just det. Av säkerhetsskäl. Ja, men får man ta med sig liksom metall som är liksom avslipat eller massa? Nej, alltså det är för säkerhetens skull. Så samma sak som på live också. Man ska inte ha något i det här. Och här har vi Harley Quinn, Lina Michaels, som gör henne från Suicide Squad. Ja, men det... ser ju där. Den här känner ju de flesta igen. Ja, precis. Filmen kanske inte var min favorit, men Harley Quinn är en bra karaktär. Hon har blivit väldigt populär. Ja. Jag såg även väldigt många Harley Quinn på Comic Con i Kista förra året. Okay. Ja, det är nu väldigt cool. Det är kul med en cool, stark karaktär. Ja, kvinnlig dessutom. Precis. Man känner igen rörelsen här, så det är ju verkar göra Harley Quinn bra i alla fall. Ja, det tycker jag absolut. Jag såg henne även vid fotograferingen. Mm. Men, en cool tjej. Mm. Kan ju passa på att säga också att vi har ju chatten på YouTube här, så om ni vill skriva några frågor om cosplay eller om eller vad som helst om Nordsken, så är det bara fråga på så kommer vi svara. Precis. Nu ska vi se om vi kommer upp. Nu är det den femte som ska upp på scen här. Sjätte tror jag till och med. Sjätte till och med. Ja. Ja, det är sjätte till och med. Här kommer hon. Här har vi Vilma som Widowmaker från Overwatch. Overwatch är mycket populär. Ja, det är tredje eller är det tredje? Ja, det är tredje precis. Och vad säger vi om hennes dräkt? Ja, riktigt snygg. Jag har sett en close-up. Alltså, den är ju riktigt cool. Alltså, vapnet där var ju spot on. Ja, det är ju riktigt bra. Overwatch har faktiskt spelat, så det ser ju riktigt snyggt. Ja. Många har ju kört, de som varit uppe från Overwatch har ju kört bas. Karaktären och inte någon speciella skins eller så. Nej. Hur tror du det? Varför gör de det? De har ju sina favoriter. Ja. Jag kan inte svara på det. Men de flesta de kör ju på de som de brinner för det blir lättare att gestalta och göra grejerna. Ni ska ju också komma ihåg att rösta på era favoriter, de som kommer upp. Så det är ju bara kolla där på numren och smsa det som står där ni ser då. Till exempel nästa deltagare som ska upp på scen alldeles strax här. Där har vi Alva med Tracer från Overwatch. Nästan alla är från Overwatch. Ja. Det är coolt. Ja. Kolla. Mm. Ja, ser du till och med dansen där från spelet. Ser du då? Ja, det där gillar jag. Alltså scenshowen bjuder på sig själv. Så himla stycken. Alltså karaktären här gör alltså de här rörelserna. Jag tycker, precis. Riktigt bra. Ja, titta bak i ryggen.
Snyggt. Ja, det där jag gillar det är lite som Troy, filmen Troy va? Tron är det, ja, förlåt. Precis. Tron är det. Så var det. Ja, det var riktigt häftigt det där. Nu ska vi se nästa deltagare. Rasmus, ja, med Zed från League of Legends. Mm. Ja, och han kör ju faktiskt inte på originalskinnet utan SKT-T1-skinnet. Det är ju då från när SKT-T1 vann Worlds 2015 tror jag det var, koreanska laget. Och varje år när det laget som vinner Worlds League of Legends får, de gör skins till alla de karaktärerna med deras slagtröjor på och sånt från sista matchen de spelar. Mm. Han är också en av de yngre. Han är riktigt duktig. Han var lite nervös tror jag innan, men det ser ut att gå riktigt, riktigt bra. Mm. Men går de upp en gång på scen eller hur många gånger går de upp? De går upp nu. Ja. Så får vi se om de kommer upp så vi får se dem igen. Hoppas jag allihopa. För att får vi se en liten extra gång. Och jag tror det är en liten påminnelse. Ja, precis. En liten repris. Nu ska vi se era nästa upp på scen. Det är Kira med Anna Mari från Overwatch igen. Ja, igen. Men den här, alltså, ja. Vilken... Vilken rörelse. Alltså, så snyggt. Det är ju inte heller ett original, Annas originalskin då, utan att... Vi ska också säga det bara tvärt till alla som tittar att det ska inte vara nolla framför numret som ni ska smsa, utan bara cosplay 9. Glöm inte mellanslaget. Mm. Cosplay mellanslag 9. Eller den man vill rösta på. Precis. Snyggt! Jättesnyggt. Mm. Jag tycker det är kul att se när de gör rörelsen som man faktiskt känner igen från spelen och serien och sådana här grejer. Heter Anna de bjuder på sig själv lite grann. Det är inte alltid så enkelt för olika vilken dräkt de har. Välkommen. Nästa på tur då. Deltagare nummer 10 va? Precis. Titta då. Anna Erika med Seno Soldic från Hunter x Hunter. Ja, den här var häftig. Alltså, hon är så duktig. Hon är ju rätt erfaren. Anna Erika, hon har ju tävlat förut. Hunter x Hunter, vad är det bra? Tar jag ett tag? Anim. Okej. Okay. Riktigt bra. Ja, det ser verkligen ut som en gammal gubbe. Ja, eller hur? Det är rörelsen var ju snygggjord verkligen. Riktigt bra. Och snart kommer min favorit. Det är din favorit snart. Ja, nu kommer min favorit. Vi ska se hur det går för honom på scen. Bara för att påminna igen, som sagt, ingen nolla framför de ni ska rösta på. Bara numret. Välkommen upp på scen. Nu ska vi se nästa då. Din favorit sa du alltså. Ser ni då? Welcome to Rapture. Ja, det här är ju otroligt. Väl förberett. Anton Avander som Big Daddy från Bioshock. Wow. Han känner väl de flesta igen. Det här är sjukt. Och den är varm dräkten. Ja, jag är inte avundsjuk på honom. Nej, det är ju varmt att vara studio där. Här, men det där är ju... Ja, precis. Men är det också det här kolla med... Kolla drillen. Så sjukt snyggt. Oj. Ja, det där är ju sjukt. Alltså det är riktiga rör han har bak på ryggen. Det är riktiga rör? Ja, precis. Men är det mer metall han har eller är det han också det här plast? Jag har inte tittat närmare på den där, men alltså det ser ut som att det var lite Eva Foam där också. Men samtidigt tror jag att det är väldigt mycket metall. Men hur kan man gå i det där? Alltså det är ju nästan omöjligt. Men det är en stor kille under, han är stark. Han hade nog inte orkat annars. Det är så tungt ut generellt. Sista tävlande. Då ska vi se. Elliot Pettersson kör från. Har vi den sista ut nu? Deltagare nummer 12 alltså. Mm. Här har vi Elliot Doop Beifong från Avatar The Last Airbender. Mm. Okej, okay, ja. Kolla. Rätt rörelse och allting. Så snyggt. Också väldigt. Airbender är ju väldigt populärt. Ja, också anim. Ja, det är från själva serien och inte precis, filmen. Nej, från serien. Vi ska säga att han heter Elliot Persson. Jajamän. Pettersson ska jag säga, ursäkta. Ja, Pettersson. Ja, ursäkta, Pettersson. Ja. Så kul, jag gillar verkligen när han bjuder sig på sig själv på scenen sådär. Mm. Riktigt, så. Okay. Men det är ju ganska unga som är med. Det är tre unga som är med här har vi sett. Precis, det är väldigt populärt. Det är ju väldigt vågat att gå upp på scen sådär. Jag tycker att de är jättetuffa. Jag hade ju inte gjort det i deras ålder. Nej. Även om jag gillar teater, men jag har lite scenskräck. Ja. Nu när du har sett alla här då, är det fortfarande Big Daddy från Bioshock som är favoriten? Eller är det någon uppstickare som har kommit?
Alltså, jag tycker ju om alla från Overwatch. Alltså, jag tror att de blir stora favoriter bland besökarna. Så att, absolut, jag tror att det kommer bli väldigt jämnt. Mm. Speciellt i sms-röstningen. Precis, och kom ihåg, ni såg dem precis där. Rösta på den ni tycker alltså har varit coolast och bäst framträdande, kan man säga. Precis, jag tycker att det är väldigt jämnt. Jag tycker att de är väldigt duktiga, men Overwatch, de är bra. Mm. Men vill du berätta igen vad domarna kommer att, ja men ifall man delar ut priset, vad kommer man utgå ifrån? Alltså det är lite grann hur dräkten ser ut, hur den är gjord. De har ju som sagt ett dokument de bedömer efter så att det ska vara lika för alla. Och sen så då scenshowen, hur de rörde sig, hur det funkade på scen. Så att det är väl det de går igenom. Mm. De sitter domarna längst fram. Så får vi se. Jag tänker det, för man har en karaktär som inte rör sig så mycket i spelet eller serien när man kör ifrån. Alltså, blir det svårare för domare att bedöma då? Ja, det är lite svårare, men sen är det så här, är dräkterna så vet man om att ja, men dräkter kan ju gå sönder. Mm. Så men om vi tänker, hur kommer det se ut nu? Domarna kommer att skicka vidare några nu, eller? De har redan gjort en överläggning. Sen kommer det att delas ut priser. Sen väntar vi ju på publikens val. Mm. Det är ju ett av priserna. Mm. Sen så är det ju domarna som röstar fram då guldbiljetten, vinnaren till guldbiljetten till Cosplay SM. Just det. Så att, som kommer vara? Var det kommer vara någonstans? Jag vet faktiskt inte. Nej. Jag har faktiskt ingen aning. Nej. Jag ska ju själv tävla nästa nu till hösten. Så, ja, så det blir spännande. Har du bestämt dig vad du ska ha på dig? Så? Ja, ni kan ju nästan gissa från vilken... Ja. Precis, en little sister från Bioshock. Okej. Okay. Vi har faktiskt fått en kommentar på YouTube som vi kanske råkade säga att Widowmaker var från Bioshock, men det är ju såklart från Overwatch. Ja, från Overwatch. Så är jag fel där. Jag vet inte om vi sa fel, men vi kanske råkade bli något fel där bara. Okej, okay, nej, men det är från Overwatch. Ja, precis. Det stämmer. Den sniper-tjejen där, som man spindlar på huvudet. Vet vi hur domarna kommer att överlägga oss då? Nej, där har jag faktiskt ingen aning hur de gör nu. De har ju överlagt nu. De har ju varit i prejudging före de gick upp på scen. Okay. Så där har de fått 5 minuter var med domarna. Där alla tre domare har kunnat liksom titta noga, bedömt ut efter. Mm. Så att de har ju sitt dokument som de har skrivit ner i. Så att nu väntar vi lite grann på sms-röstningen bland annat. Mm. Mm. Så domarna är redan färdiga? Men det är själva publikrösterna? Nu är det publiken också, ja. Okay. Alltså det är väl mer prestige att få domarens röst kanske, och få med den här guldbiljetten till SM. Ja, samtidigt så tycker väl jag att, alltså, ja det är klart att Cosplay SM är ju skitstort. Det är ju jättehäftigt, det har ju blivit så pass stort. Men det är absolut inte dåligt att vinna publikens val heller. Nej, precis. Absolut inte. Jag tänkte faktiskt att vi ska kolla på en repris nu av de som har visats och sammanfatta lite kort. Så vi kör igång det. Som sagt, Max Mångs som var först ut. Mm. Vad säger vi om honom där? Ja, fortfarande riktigt cool. Jag tycker han gör det jättebra. Som sagt, en bra dräkt. Bra scenshow, bra framförande. Och som sagt, 076-944-6897 Cosplay 1 till Max Mångs. Som då var från Warhammer då. Mm. Mm. Precis. Kollar vi på nästa som... var på tur, alltså deltagare 2, så ska vi kolla hur det såg ut. Ebba Englund alltså från Overwatch som var Mercy. Jajamän. Och hon hade ju som sagt problem lite med dräkten. Men, och det syns nästan, hon kan inte svänga runt riktigt så mycket på scen som helst. Men riktigt snygg, alltså verkligen. Alltså själva pans, alltså det hon har fram. Jag gillar hennes vingar, de är ju nära väldigt snyggt. Precis. Jättesnyggt. Och från en andra till en tredje, Lisa Larsson där, Genji från Overwatch igen alltså där. Ja, men den scenshowen, den minns man. Alltså precis. Hon rörde sig väldigt mycket, det ser man här. Hon är... Det här med svärdet och allting. Precis, riktigt duktigt. Och som sagt, Cosplay 3076-944-6897 för att smsa på Lisa Larsson alltså. Kollar vi på nästa direkt efter det så ser vi ju alltså Greta Larsson. Mm, den yngsta som då tävlar här. Också scenshowen minns man. Jätteduktig, bra scenervaro, jättetuff tjej. Tror du det kan bli någon
uppstickare. Hon är ju, kan man väl tänka, en liten ny i scenen här. Ja, men absolut. Jag tror att hon var med förra året också. Undrar om hon inte kom som Yoda då, tror jag. Okay. Ja, jag fann att det var hon. Jag tycker att jag känner igen henne. Ja. Och kom ihåg som sagt, ingen är nolla framför fyran, så cosplay fyra där alltså för att rösta på Greta i det fallet. Mm. Kollar vi på nästa direkt så ser vi då att vi har Lina Marklund som var Harley Quinn. Mm. Precis, henne känner ju de flesta igen, alltså Harley Quinn. Hon rörelsen ju, och allting. Ja, precis. Hon är riktigt cool. Lite uppkäftig. Mm. Jag tycker, alltså hon, scenshowen tycker jag här var fantastisk. Ja, attityden på henne är liksom så här. Ja, men hon är ju verkligen som, det är verkligen som Harley Quinn exakt som hon rör sig med baseballträt och allt sånt där. Precis. Kollar vi in nästa så ser vi då alltså, deltagare nummer 7, Vilma Lundberg Lind. Deltagare nummer 6. Nummer 6 ska vi säga. Och som sagt, ingen nolla framför utan bara cosplay 6. Och det är inte från Bioshock heller. Nej. Det är från Overwatch. Det står fel där. Helt rätt. Mm. Så kom ihåg det. Ingen där nolla står det framför. Rätt. Overwatch. Ja, precis. Och det där vapnet var vi inne på. Det var ju riktigt, riktigt läckert. Jag har sett det up close. Riktigt snyggt. Var det också gjort av det här, jag glömmer bort vad det heter. Det ser ut att vara någon typ av plast. Okej. Okay. Ja, men riktigt, riktigt bra. Kollar vi på deltagare nummer 7, som sagt fortfarande ingen nolla, Alva Larsson. Också från Overwatch. Mm. Den scenshowen var ju, alltså hon bjöd ju på sig själv. Ja, precis. Det, man ser ju verkligen, om man har spelat Overwatch känner man ju igen alla de här rörelserna hon gör. Där är det där klassiska, vad heter det, saluten hon brukar göra, Tracer. Och det är det här jag tänker på publikens val. Mm. Alltså det här flörtar ju med publiken, verkligen. Ja, verkligen. Och det är väl så att många, alltså Overwatch är ett stort spel, så det kanske är många, det kanske är det säkert, är det en taktik att köra från någon grej som många känner igen? Det är viktigt att man kör med någonting som folk känner igen, annars det finns ju ingenting jobbigare än man står med någonting som frågar vem man är. Nej, här har vi en till då. Ja, Rasmus Backman alltså, från League of Legends. Ja, sedd karaktären då. Också en av de yngre. Mm. Och här tycker jag svärden var riktigt fräcka faktiskt. Mm. Johan är bra sen var. Jag tror han var lite nervös innan. Jag såg honom på prejudgingen och han är en cool kille, jättebra. Ja, Zed är ju en ninja i League of Legends, så det är ju det här lugna momentum lite sen. Ja. Så lite det är ju rörelse som är. Ja, men det är fina grejer. Ja. Kollar vi på nästa där så har vi Kiran Smedqvist från Overwatch också alltså. Ingen nolla framför så att säga. Och den här, alltså så cool. Gått runt i den här dräkten, sen kom hit och liksom bara haft den här masken och kunnat äta pommes frites och druckit sugrör. Skitcool. Alltså här har vi en scenshow. Det där är nog faktiskt min favorit. Ja, det förstår jag. Det där vapnet var ju coolt också. Ja, men det var riktigt snygg scenarvaro och allting. Och man, ja, men det, snyggt, allt var snyggt. Dräkten var helt otrolig också. Vi ska kolla in nästa här, Anna Erika Svacko som var från Hunter x Hunter. Yes. Säger man så? Hunter x Hunter. Ja. Hunter x Hunter då. Ja. Och det här Kalle, det var ju, du var inne på att det var lite som en gammal gubbe som. Ja, det är väl det karaktären är. Och det ser man ju att det. Och kläderna är riktigt snyggt gjorda. Okay. Alltså riktigt välgjorda. Hur ser man det då? Nu har jag sett den up close. Mm. Så att jag har verkligen sett på nära håll. Nu kanske publiken ser det. Men riktigt, hon gör bra grejer. Hon är väldigt duktig. Jag såg hon gick, de gick runt som Zelda och Link igår. Mm. Riktigt snyggt. Mm. Vi kollar på nästa och det är ju Anton Avander. Ja, Big Daddy. Mm. Din favorit. Jajamän. Tror du det kan bli någon vinnare av den här? Alltså jag hoppas det. Jag hoppas, jag håller tummarna för dig Anton. Riktigt coolt. Ja men alltså Big Daddy, det är ju allas nallebjörn. Alltså han är ju så bra. Hur lång tid måste du inte ha gjort att göra det här, den här dräkten? Alltså det brukar ju ta. Vissa dräkter tar ett år. Ja. Och den här måste jag ha tagit ganska bra tag. Ja, jag känner det. Den ser ju inte jättelätt ut heller. Han hade sina föräldrar tror jag, med sig för att hjälpa han bära grejerna. Okay. Man behöver lite assistans ibland, så det kan vara en assistent med. Ja. Kollar vi på deltagare nummer 12 där alltså, så har vi ju Elliot Pettersson alltså. Mm. Toff Beifong är det väl så man uttalar, tror jag. Exakt, från Avatar The Last Airbender. Så det står som sagt fel i grafiken. Det är inte Elliot Persson utan Elliot Pettersson. Mm. Riktigt cool. Mm. Jag har inte kollat på serien så mycket, så är de här rörelserna några som den här karaktären gör? Precis, de gör ju någonting just innan de gör sina attacker typ. Mm. Så att det stämmer absolut.
Jag tycker att de är jättebra. Och linser. Alltså, eller ta linser som är riktigt otäcka, jättekola. Där kommer listan med alla nummer. Glöm inte att det är mellanslag, cosplay mellanslag och det bidrag ni tycker är bäst. Precis, helt rätt. Och som sagt, rösta, rösta, rösta för den du vill som ska vinna. För att den ska vinna så måste du rösta. Ja, precis. det finns ju... Vi lovar på mig igen, om ni har några frågor så är det bara att skriva i YouTube-chatten så får vi upp det här direkt och så kan vi svara på det. Det kan vara om cosplay eller egentligen vad som helst på logen. Ja. In med en massa frågor alltså. Men utöver då Anton som du hade som favorit, är det någon annan du tror som skulle kunna utmana? Alltså, det är ju alltså Kieran från Overwatch, din favorit. Ja. Jag tycker att det är alltså så snyggt. Man vill bara krama han när man ser han. Kieran är väldigt, väldigt duktig. Väldigt, väldigt duktig. Jag tycker att det är coolt att man vågar göra sådana dräkter som är så detaljerade. Det krävs så mycket tid. Och sen saknar man en detalj, då kan det ju falla lite grann på det, att man saknar den. Har man en favoritkaraktär och det saknar saker, men hade inte Big Daddy här haft den där stora hjälmen med den här belysningen bakom, då är det inte riktigt Big Daddy. Här har vi en till genomgång. Ja, precis. Precis. En nästa gång. Då har vi ju Kieran som vi pratade om precis. Ja, den det är ju på det där, Kalle. Ja, det, alltså, det är helt otroligt. Jag gillar Overwatch också. Det är ett bra spel. Anna har faktiskt inte spelat så mycket, men... Det är kul att de inte kör, vissa inte kör originalskinsen liksom och kör de andra. Det här var ju ändå men en annat skin som man kan köpa till eller så. Och det var ju snyggt. Det är bra gjort verkligen. Jag tror det är bra val också att göra det, att inte köra på original. För nu är Overwatch så pass stort så de flesta vet vad det är för någonting. Där är det också viktigt att man vet, man har lite koll på karaktären och folk vet vem är det här. Men det är ju det, Overwatch är också rätt nytt spel så... eller fortfarande rätt nytt. Det kom ut ett år sedan ungefär. Ja. Och då kan man ju verkligen inte köpa grejer så lätt. Nej, det går ganska fort att det kommer ut. Det finns ju företag som säljer mycket från då Kina eller sådär. De hade föredrag igår där man kunde hitta liksom butiker på internet där man kan köpa saker. Men jag tycker att det är coolast när man gör dem själv. Men vad tror du har lett till att Overwatch har blivit så populärt? Alltså jag tror att det är mycket karaktärerna. Mycket karaktärerna. Alltså karaktärerna gör ju ett spel. Alltså det är ju som i filmer. Ja. Man vill ju gärna att man ska hitta en karaktär man tycker om. Det är ju väldigt, väldigt viktigt. Och sen tycker jag att dräkterna, alltså de som skapar karaktärerna, ritar man en bra grej, alltså en bra dräkt, alltså skapar liksom bra outfits. Det är ju jätteviktigt. För det... Jag menar, det ser vi ju nu. Det är många gillar Overwatch. Det är snygga grejer de gör. Ja, men det är ju så vi pratade om innan. Det kanske är ett taktiskt val också. Ja, men jag tycker att det är klokt. Jag tycker det är smart. Det är riktigt smart. Är det lite mer risker då? Alltså, Bioshock var ju ett jättestort spel, men det är ju inte lika stort längre. Nej, det är ju inte det. Absolut inte. Är det lite jobbigt nu när du har det som favorit? Nej, men jag håller med. Jag håller med faktiskt. Det är lite svårt också, för att Bioshock har ju det är ju ganska länge sedan Infinite kom ut. Och då fanns ju inte Big Daddy med. Nej, det är ju ett lite ljusare spel. Men Bioshock, alltså gillar man Bioshock-genren så det är klart folk kommer ihåg vem Bioshock är. Det är svårt att glömma bort dem. Lilma, jag tänkte att du ska få gå igenom domare en gång till nu för de nya tittarna som har kommit. Absolut. Vilka det är som kommer att avgöra det här. Exakt. Vi har Henrik Pilerud. Han har varit på plats på Nordsken nu under helgen. Han har varit då Alien bland annat. Sen har vi Toriko och Elvina Eistes som också har varit här och klätt ut sig bland annat och kommer att komma på scen sen. En liten Harry Potter-teaser, sådär, kan jag säga. Där är tre väldigt bra domare. Vi är riktigt stolta över att de är här. Kommer det deras Harry Potter-grej före vinnaren eller efter? Har du någon koll på det? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Om det blir nu senare vid utdelningen. Det får vi se lite grann hur det ser ut. Men de är alltså i sina dräkter just nu och liksom röstar och så. Till och med Alien där. Nej, Henrik sitter inte. Han är någon typ av Star Wars... någon från Star Wars i alla fall. Sitter framför scen. Gör de, alla tre. Vi har faktiskt fått in en tittarfråga här från Johan Fagerlund. Vilket är ert favoritspel? Och det är väl Bioshock får man gissa då? Alltså jag kan faktiskt säga att jag har ett favoritspel. Absoluta. Det är Zelda Ocarina of Time. Det är mitt absoluta favoritspel genom tiderna. Ja, det är ju... Utan att verkligen en klassiker i alla fall. Ja, det är en klassiker. Ja. Det är det som... Vill du förklara varför då? Alltså jag är ju född i början på 80-talet. Och när Zelda kom, då
fanns det inte så många sådana typer av spel. Och sen att liksom rida Epona över öppna fält. Mm. Det var ju hur coolt som helst. Alltså Zelda var ju, det fanns inte så många sådana spel då. Och jag har ju alltid varit Zelda-fan, så det var riktigt coolt. Mm. Nu verkar det som att det kommer att hända lite grejer ute på scenen. Så vi övergår då dit ner, så ser vi då vad som kommer att säga. SMS-röstningen är också stängt, ska vi säga nu. Mm. Så det går inte att rösta längre i alla fall. Så vi ska se vad som kommer att hända just nu. Mm. Vad tror du att det kommer att hända? Kommer de komma igen och framträda eller? Jag vet faktiskt inte vad som kommer att hända nu. Vi får se om det blir att det blir en genomgång igen eller om det är domarna som kommer upp. Vi får vänta och se lite igen. Ja, vi kan ju tyvärr inte få in ljudet i våra öron här. Det jag får höra just nu är att de skulle bara säga att röstningen var stängd. Ja, okay. Så nu har de lämnat den ner igen. Ja, så nu är vi tillbaka i studion. Ja, det är helt underbart. På tal om spel, våra favoritspel. Ja, har du något för dig att spela med? Ja, mitt favoritspel är ju väldigt svårt. Alltså. Jag är ju väldigt för sportspel. Mm. Nu går jag emot lite grann allt. Nej, men här, det är ett spel. Men det är ett spel också. Men jag skulle säga FIFA eller NHL. Mm. Vilket är det bästa hittills? Bästa FIFA hittills? Ja. Åh, jag skulle ändå säga FIFA 17, för det blir så verkligare. Alltså, det blir verkligare och verkligare för varje år. Många har ju klagat på att det är svårare att göra mål. Mm. Man vill ju göra mål såklart. Ja. Det är svårare att försvara sig. Men jag tycker det är bara bra, för det ska vara svårt att försvara sig. Alltså, för att du ska utvecklas så måste de göra spelet svårare och lite verkligare på något sätt. Så jag måste säga FIFA faktiskt. Och NHL tycker jag att de har utvecklat enormt. Inte minst på Xbox One tidigare, på 360. Men de har hamnat efter nu. Det blir inte så mycket skillnad på 360. Alltså FIFA 16 och FIFA 17, det är nästan samma saker. Det är bara nya spelare kommer och de blir bättre och så. Mm. Kalle, Star Wars? Nej, Star Wars är inte något, det är min favoritvärld kan man väl säga. Men alltså mitt favoritspel är ju CS. Vi har ju pratat om det tidigare i studion att jag gillar CS. Ja. Jag gick och utmanade deltagarna på LANet också förut och gjorde helt okej ifrån mig. Så det, men jag vet inte riktigt om det är CSGO eller 1.6 som är mitt absoluta favoritspel. Det är 1.6 som jag började spela och det är som fick mig in i hela e-sportvärlden och utan det skulle jag inte sitta här heller kan jag tänka mig. Nej. CSGO har jag ju varit duktig på också. CSGO, och du utmanar ju lite lanare där ute också på CSGO. Vi ska säga att röstningen är som sagt stängd. Domarna har överlagt sina resultat och de kommer att komma på scen om ungefär en minut. Ja, spännande. Och ja, då får vi se vad de har röstat och så. Ja. Vi har fått in en liten kommentar här från Malvin Studios. Sådär, ja. Kan ni ge oss er bästa Mikael impression? Ja, Malvin Studios var ju här i, Mikael var ju här och pratade om oss från Malvin Studios. Mm. Det är Skellefteå YouTube-kanalen där. Precis. Jag vet inte om jag kan göra någon bra Mikael impression. Det är väl att visa rumpan. Ja, kan du visa rumpan? Nej, det tror jag inte jag är bekväm med faktiskt. Det får man kolla på Malvin Studios YouTube-kanal efter Mikael istället. Ja, precis. Nu ska vi faktiskt gå ner dit, för nu verkar det som att domarna ska upp på scen, eller någon i alla fall. Så vi följer där och ser vad som händer. Det får man kolla på Malvin Studios. Så spännande. Mm, vi ska se, kanske kommer alla deltagare upp på scen också. Förstår du hur nervöst det ska vara för alla som står bakom scen? Förstår ni stämningen där bak i? Skaka jättemycket kanske, eller? Ja, precis. Men det brukar alltid vara bra stämning. Det är ju väldigt, väldigt bra gäng. Ja. Är ni taggade på prisutdelning? Och får reda på vem som har vunnit? Folk står ju framme vid scenen. Jag var där just innan jag kom hit i studion. Och då var det nästan fullt. Så det blir coolt. Och då ska vi göra så först. Vi ska se, nu verkar det som att hon kanske ropar upp alla här, va? Precis, alla deltagare kommer att komma upp nu. Vi får se en uppradning då helt enkelt. Här kommer de ju. Titta! Och de verkar ha resultaten också. Ja. Ser lite nervös ut, va? Ja. Stämningen är på topp. Ja, vi alla ska Big Daddy rymmas. Ja, eller hur? Lär ju bli lite utrymme för honom där. Vi kan köra en upp, eller säga alla namn från vänster till höger kan vi försöka göra när alla har kommit upp på plats också. Om vi ser alla. Ja. Det var lite mörkt där. Ja, det var lite mörkt där på sidan där. Ska vi se, det Harley Quinn som också kan rymmas. Ja, till vänster har vi Harley Quinn som var gjord av, vem var det som gjorde Harley Quinn?
Harley Quinn var Lina Marklund. Mm. Nu försvann ju alla de i bild, men vi ser ju alla karaktärer här och det är, alla är ju helt otroliga. När man ser dem bredvid varandra, det är som att det är samlat. Jag tycker alla har varit fantastiskt duktiga. Det har varit så roligt att se och det ska bli så roligt att få träffa dem sen. Ja, verkligen. Ja, men eller hur? Nu verkar det som att de håller på att gå igenom här om resultaten, vad jag har fått höra i alla fall. Kanske ska de ta någon bild också, jag vet inte. Så vi ser Anton, han ryser nästan inte, han står ju där bak. Man ser ju honom knappt. Vi ska börja med att presentera. Det är ju Big Daddy är ju ett korrekt namn. Big är ju, han är ju stor verkligen. Absolut. Nu börjar det bli riktigt, riktigt nervöst här alltså. Jag är till och med lite nervös. Du är det? Ja. Det skakar. Jättecoolt. Kalle, du står kvar vid... Ja, min favorit är ju Ava där från Overwatch, utan tvekan. Eller ja, vem du talar där från. Nu ska vi se om Lollo har resultat. Och den som har vunnit första priset nu ska vi se vad som händer. Vi har ju som sagt inte riktigt vad som sägs där nere. Utan vi har ju bara en tv-skärm som vi tittar på. Men som sagt, domarna har lagt sina resultat och snart ska vi då få vinnarna. Vinnaren ska jag säga, inte vinnarna. Det är några priser. Det kommer vara flera vinnare. På Epic Loot. Men det är bara första och andra. De får gå vidare till. Just det. Jag är också inte, det är jättespännande där. Ja, jag tycker att det är jättespännande. Men var det från vänster till tredje till vänster? Var... Tredje till vänster. Mm. Det är ju då, tredje från vänster var ju Max Mångs från Warhammer 40K, Tau Fire Warrior. Nu ska vi se om någon har fått ett pris här. Vad är det som händer? Ja. Riktigt. Ja. Det ser ut som att Big Daddy är glad i alla fall. Ja, han har fått någonting i handen också verkar det som. Det är inte lätt för oss att veta, tyvärr. Nej. Anton vann alltså 2000 kronor och... Från Epic Loot vi... ska sägas. 2000 kronor från Epic Loot vinner han. Precis. Då. Mm. Och här kommer nästa pris också. Och det var kallad din favorit. Ja, är det första priset det där då? Nej, jag tror att det här blir andra priset. Det är inte guldbiljetten i alla fall. Nej, de får inramande diplom. Okay, okay. Så att det har vi lite... Men det måste ju vara någon tittarfavorit då, kanske. Alla applåderade i alla fall. Ja, de ser väldigt glada ut i alla fall. Nu kommer då... Domarna. Är det domarna som kommer upp på scen här då? Mm. Ser du då? Vi ska säga att Anton vann alltså publikens pris, 2000 kronor. Ja. Det var så det var. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Och här har vi då domarna. Mm, just det. Bästa hantverk kommer att delas ut nu. Alldeles strax. Så domarna kommer att säga nu. Ska vi se. Otroligt spännande. Bästa hantverk, andra pris. Ja, förstår du vad nervös du står på scenen nu? Ja, jag skulle inte vilja byta plats med dem. Inte det? Nej. Inte om du skulle vinna heller? Ja, jo, om jag skulle vinna, men man är ju så nervös. Ja. Det syns nästan att man är lite förväntas. Vi vill ju att ni ska fortsätta göra det här. Genji där är ju otroligt sansad och kolla ner mot marken bara. Det är också att sitta och meditera. Precis, man kan liksom höra det. Som sagt, publikens pris är utdelad, men nu är det alltså pris till bästa hantverk. Och vinnaren av hela tävlingen då vinner en golden ticket. Det är även väldigt roligt för deltagarna att ha blivit bedömda av så väldigt bra domare också. Mm. Ja, då blir publikens röst är ju mer liksom vad man känner igen från spel och filmer. Precis. Och sånt. Men domarna har ju bedömer mer själva hantverket och dräkten och allt sånt här. Kommer de här domarna vara på SM också senare? Du är inne på. De kanske ska till och med ska tävla. De kanske till och med ska tävla. Så jag kanske ska tävla mot dem, vi får se. Okay. Jag vet ju aldrig, de tävlar ju själv. Så att... Men hur är det när man är där på tävlingen? Ska man liksom agera professionellt och så? Ja, det tycker jag. Så, bästa hantverk. Alva och Larsson vann alltså andra pris, ska vi säga, till bästa hantverk. Vem vann då första pris, är ju frågan. Och så till första pris i hantverk. Bästa hantverk. Får hon då en plats, en guldbiljett till SM? Nej, den kommer sen. Det är ju den... Det är det finaste. Ja, det är det finaste priset man kan få. Jag tycker det är så coolt att vi har fått möjlighet att dela ut ett sånt pris här. Ja, verkligen. Cosplay-scenen i Skellefteå är ju relativt ny.
Vad var det för pris Iva från Kiran fick? Har vi... Nu kommer första pris i hantverk. Andra pris i hantverk gick ju dit. Och här har vi då alltså första pris till hantverk. Ja, precis som jag sa, riktigt välgjord dräkt, riktigt snyggt. Och sminket och peruken är fantastisk. Vad var det hon hette för någonting? Det var från, nu ska vi se, det var Zeno Soldyk från Hunter x Hunter och hon som gjort den heter Anna Erika Svacko. Just det, alltså första pris fick hon, hantverk alltså. Nu är det då de, bland annat guldbiljetten som delas ut. Ser de håller två diplom i handen där. Precis. Och då tar väl andra priset först kan jag gissa. Tänka mig, ja. Vi ska se vad nästa pris är. Vi kommer alldeles strax få information om det. Vi hör ju som sagt inte vad som sägs där nere vid scenen. Spännande, spännande. Ja, nu ser vi då att bilden har frusit. Bilden har frusit alltså. Lite tekniska svårigheter. Lite nätverksfel har vi. Avslutats. Vi kommer komma ut till oss under tiden här. Bilden har frusit tills vidare i alla fall. Internet har dött tydligen. De ska försöka fixa det så snabbt som möjligt. Ja, vad tror vi? Vi ser inte vad som händer. Det här var ju verkligen antiklimax. Ja, antiklimax alltså. Alltså jag är så nervös. Jag är beredd på att springa ner dit och kolla vad som händer. Ja. Ja, det ska, ja. Vi är inte på YouTube heller, utan vi är bara på interna skärmarna här ute just nu. Ja. Så underhållning ska vi då göra nu. Men det är så här det ska vara, precis. Ja, det här är, det är så här det ska vara. Det här var ju man meningen. Ja, men i mest spännande ögonblicket så försvinner alla YouTube-tittare. Det är lite tråkigt kanske. Nej, to be continued. Ja, to be continued. Ja, men det är så här man skapar tittare. Nu vågar ju ingen gå från sändningen. Nej, precis. Nu sitter ju alla och uppdaterar hela tiden tills vi får upp internet. Precis. Men nu vill jag ju fråga dig, Kalle, ifall du skulle vara med i cosplay, vad skulle du vara då? Ja, det blir ju utan tveka någonting från Star Wars. Nej, men nu ser du Star Wars karaktär från Star Wars igen. I så fall. Ja, men Star Wars är min favoritvärld, men karaktär, alltså Obi-Wan är min favoritkaraktär från Star Wars. Mm. Men det känns lite tråkigt att cosplaya Obi-Wan. Det är lite för lätt på något sätt. Eller, fast det är ju en karaktär med mycket pondus. Ja, jo, och han har sina rörelser och allt sånt här. Och klassiskt, han gör alltid håller ljussabeln så ut med fram med andra handen. Men det är lite, jag vill ju ha mer spännande direkt för jag skulle göra i så fall. Kylo Ren, ja, kanske. Men det är ju så himla poppis också. Men vi kan väl ta en lite mindre karaktär. Vad heter den nya roboten från Rogue One? K2SO. Ja, varför inte? Ja, jo. Jag har ju nästan den ryggen också som man har framåtlutat. Men annars kanske någon som är från... Då blir det också svårt att få någon publikröst om man kör från någon av de animerade serierna som Rebels eller Clone Wars. Men det skulle jag tycka var kul att köra. Ja. Köra Cad Bane kanske som är en... Men hur många känner igen den karaktären, tror du? Ja, då måste man vara mycket insatt i Star Wars. Det är ju det som är grejen också du var inne på, att det är bra att folk känner igen. Speciellt den om man vill prata man med publiken på sig. Också. Ja. Ja, jag tror det är väldigt viktigt. Det är många barn som sitter i publiken också, och då är ju de här scenerna populära. Precis. För att de går ju på Disney-kännande. Ja, men exakt. Så där skulle jag faktiskt säga någonting från Disney kanske. Ja, precis. Det är väl, ja, Disney äger ju Star Wars. Ja, så det är ju... Det blir samma grej. Ja. Disney äger ju nästan allt nu för tiden. Men det blev ett lyft för Star Wars. Ja, jag var lite skeptisk faktiskt, riktigt cool. Jag var lite nervös efter, innan första, innan episode 7 då. Ja. Det var ju folk som skrev hela tiden att om de misslyckades så skulle J.J. Abrams vara kallad för Jar Jar Abrams. Det var tur att han lyckades då. Ja, jag blir kallad för den minst omtyckta karaktären i hela Star Wars. Kanske inte är något skärmigt. Nej, det är ju inte jättebra. Nej. Vad säger ni om jag skulle säga Buzz från Toy Story? Ja, jag såg faktiskt, jag kör mycket på internet och letade på cosplayer. Och det var en tjej som har gjort en Stormtrooper Buzz från Toy Story. Det är otroligt alltså. Det var riktigt coolt. Från USA. Ja. Där är cosplay jättestort också. Har du gjort någonting... om Disney eller kanske till och med Toy Story? Nej, inte det. Jag är ju en Trekkie, så jag kör mycket Star Trek. Men ifall du skulle göra Disney? Om jag skulle köra Disney? Ja, det finns ju så många karaktärer. En av mina favoritkaraktärer är ju Pocahontas. Pocahontas, Lite enkel där också, enkel. Absolut. Sen, eller någonting från Toy Story skulle jag kunna tänka mig. Dinosaurien kanske? Vad heter han? Sid? Vad heter han? Och sånt. Sid, ja, från filmet där. Ja.
Eller visst är det? Sid är ju från Ice Age. Ice Age. Ja, men du menar den? Sid är ju den, ja, den lilla sengångaren. Ja, men okej. Okay. Ja, Sid ska jag kunna tänka mig att köra också. Absolut, jag är ju liten. Jag tror du menade Sid från Toy Story. Ja, men finns det någon som heter Sid? Ja, han, det är ju den här pojken som... är elak. Dumma killen, elaka killen. Ja. Varför är inte han? Ja. Jag tror han heter Sid. Men och, nu, jag hörde dig säga, du är en Trekkie. Mm. Star Wars är ju bättre än Star Trek. Nu blir det lite ja, men jag får internt bråk här kanske, lite diskussion. Jag har haft, alltså, hade jag fått en 20 för varje gång jag har hört det, så hade jag varit miljonär idag. Speciellt här från Nordsjön, många som har kommit fram bara, Star Wars är bättre. Jag bara, men Star Trek var före. Och Star Wars hade inte funnits om det inte hade varit för Star Trek. För är det verkligen så? Jag gillar, jo men absolut. Jag gillar Star Wars jättemycket också. Jag tycker Star Wars är fantastiskt. Jag gillar... det är lite mer, det är fantasy sci-fi. Och jag gillar både fantasy och sci-fi. Ja, men Star Trek är ju mer bara sci-fi. Det är mer sci-fi, precis. Det verkar som att det har kommit upp internet igen, om jag inte har helt fel. Men vi får ju prata vidare så länge. Ja. Nej, men jag tycker att så Star Trek för mig, det började ju med Star Trek. Därför är Star Trek närmast hjärtat. Sen tycker jag om Star Wars, så jag har absolut ingenting emot det. Och jag säger inte att någonting är bättre eller så. Jag tycker däremot att det är... jag älskar ju sci-fi. Fantasy är ju jättekult så, men sci-fi är ju... Jag tycker att det är häftigt. Och jag det är alltså det bästa roligt. Kanske. Och sen så finns det så mycket Star Trek. Det finns så många karaktärer. Nu har ju Star Wars vuxit, alltså fanbasen. Ja. Alltså, det finns ju mycket fanfiction. Ja. Så det har ju vuxit oerhört. Ja, det var ju väldigt mycket liv om när Disney tog över Star Wars. För det, de tog ju bort massa grejer och sa att det här är inte canon längre. Canon är det som gills i Star Wars-universumet. Så det var ju många böcker och serietidningar och sånt som det var inte giltigt längre. Nej, samtidigt så kanske det är ganska klokt också. Ja, jo, det är bra. Det var, annars skulle ju det redan vara så. Ja, men då, det fanns ju redan böcker om vad som skulle hända i tidsspannet som är nu episod 7, 8, 9. Så det var bra att du gjorde det, men många blev ju besvikna då. Ja, det förstår jag. Man kan ju inte tillgodose allas Nej. Önskningar. Men jag är ändå överraskad över hur bra Disney har lyckats med. Men Star Trek, finns det också någon så här, finns det liksom fanfiction som gills i Star Trek-universumet på något sätt? Alltså, Star Trek-universumet, det är ju så många olika, de har ju så olika tidshopp och sådär. Det är så mycket. Sen har du ju, det finns ju serietidningar, det finns mycket på internet, skrivs oerhört mycket. Sen görs ju väldigt mycket småfilmer på YouTube. Mycket i USA, för i USA är ju Star Trek jättestort. I Sverige har det tyvärr inte slagit lika hårt. Där har ju Star Wars tagit över den scenen. Jag jobbar ju för att få upp Star Trek upp till Skellefteå till Nordsjön nästa år. Lite mer. Jag har lite kontakter med folk i Barcelona, så jag hoppas att de kan komma upp nästa år. Vi ska se att vi är live på YouTube igen, verkar det som här. Vi har ju varit borta ett tag på YouTube. Vi har ju varit på de interna skärmarna där ute. Men nu är vi alltså tillbaka live här på YouTube också. Det är värt härligt. Det är värt att nämna. Ja. Så. Och det är vi jobbar ju cosplay-tävlingen vi sänder därifrån när... Precis, och vi jobbar på att få tillbaka livestreamningen där nere på scen. Vi vet ju inte hur det har gått. Nej, det är jättespännande. Sjukt spännande. Ja, sjukt spännande. Det är som att kanske vinnaren utsett precis då liven kommer. Ja. Får kanske bli chockade, jag vet inte. Hoppas det. Men om vi säger så här, om du skulle cosplaya någonting från Star Trek, vad är det då? Oj, en Vulkan. En Vulkan. Ja, absolut. Hur ser Vulkan ut då? Det är ju Spock. Han är Vulkan. Spetsig öron. Ögonbrynen rakt upp. Känslokall, cool, logiskt tänkande. Nej, men jag tycker att jag gillar ju Spock. Han är ju fantastiskt stark karaktär. Och det är ju, det är så roligt också, de nya Star Trek-filmerna, att de har lyckats hitta skådespelare som kan matcha originalserien. Men det finns en Star, jag har inte kollat allt för mycket Star Trek, men Nej. Det finns en fråga jag kan, som man alltid ska fråga till Star Trek-fans. Ja. Kirk eller Picard? Picard. Varför? ja, men alltså Picard, vem vill inte ha han? Alltså han är rolig, charmig. Kirk har ju varit med alla i galaxen typ. Han är ju, nej men Picard alla dagar. Men Star Trek, det finns väl otroligt, det finns väl nästan typ dramaserier från Star Trek som går på TV och sånt, det är inte så?
Jo, alltså det är ju drama lite grann. Ja. Det jag vet att många som har skrivit manus så är ju egentligen liksom manusförfattare för dramaserier. Så det är, de byter ju mycket manusförfattare för Star Trek-serien. Så att det är därför det är lite svängigt, men det ger ju lite blandning i alla fall. Vi ska bara uppdatera också där nya tittare som har kommit in på här på YouTube. Vi har varit borta ett tag på grund av internet, men vi försöker att få kontakt med livesändningen där nere på scenen så snabbt som möjligt för att kunna säga vilka som har vunnit. Mm. Vi vet inte heller än. Nej, det är väldigt spännande. Ja. Vi kanske vet, vi vet inte. Nej, vi kanske vet, ja. Vi vet inte. Kom hit, säg vem som har vunnit i så fall. Precis. Skriv på kommentarsfältet på YouTube. Fråga oss vad som helst. Men jag tänkte på en grej. Har du varit i USA på något cosplay där? Nej, men jag hoppas att det här jobbet med Nordsjön kommer kanske någon dag föra mig dit. Ja. Mm. Hur tror du upplevelsen skulle vara då? Det går inte att föreställa sig. Alltså jag har ju bara sett bilder från Comic-Con i USA. Och jag menar, det är en dröm. Det är en dröm, ja. Så jag hoppas att det blir någonting sånt. Mm. Men det finns väl egna Star Trek-konventioner och sånt där också? Ja, de har ju stora där. De flesta skådespelarna från olika serierna är på besök och signerar. Så det är coolt. De gillar verkligen sina fans. Mm. Det är ju många som får och reser runt hela världen för att möta sina fans. Mm. Så det ska bli coolt, hoppas jag en dag. Mm. Ja, vi pratade ju lite förut om Star Wars, kom in på Star Trek, allt sånt här. Och den som gjorde episode 7 till Star Wars var ju J.J. Abrams. Mm. Men han har även gjort Star Trek. Han har ju det. Ja. Mm. Hur många filmer har han gjort i Star Trek? 2, tror jag. Vad gjorde han bäst, Force Awakens eller Star Trek? Det var många som inte tyckte om de Star Trek-filmerna. Ja, jag vet det. Alltså det går typ inte att välja. För att det är som om jag skulle välja mellan vanilj eller choklad. Jag tycker som om båda. Alltså det är jättesvårt. Ja. Det är jättesvårt att välja. Men alltså, får jag säga lika? Ja, de är lika bra. Ja. Det är lite tråkigt. Jo, precis. Det var mycket länsflare i Star Trek, vet jag, i alla fall. Ja, men så har det alltid varit. Men vad är det första som kom upp då? Någon av dem måste ju komma liksom först. Men alltså jag säger Star Trek då. Alltså så är det. Alltså den känslan när liksom de kommer on the bridge, när liksom Spock står där och liksom Kirk är på on the main bridge. Den känslan när musiken kommer. Jag brukar köra den i bilen när jag kör bil. Liksom, jag tycker att den är magisk. Som Trekkie så tycker jag faktiskt att den är riktigt magisk. Vi ska säga det också att tävlingen nu verkar vara slut. Ja. Och de jobbar hårt där nere nu för att göra ett litet inslag. Mm. Intervjuer med vinnaren som vi snart kommer att kunna skicka ut till er. Mm. Härligt. Det här är ju jättesmör. Ja. Vi vet det är tre människor på jorden som inte vet vad vi är där inne och vi är i samma byggnad. Exakt. Det är liksom vi som ska meddela ut vilka svinner och så vet vi inte ens själva. Jag tänker så här, det är lite roligare så här nästan. Precis. Jag tänker sitta där inne tills någon kommer hit. Men det är ju otroligt spännande nu. För jag vill ju verkligen bara veta vem som vann nu. Ja. Jag också. Det blir väldigt spännande. Vem tror ni då? Vem tror ni vann? Alltså jag tyckte ju att Kiran gjorde det mycket bra där. Mm. Alltså som Ava från Overwatch. Det var kanske bara en personlig favorit, men jag tyckte det var snyggt. Det var mycket rörelser och dräkten såg helt otroligt ut. Ja, jag håller med. Jag tror att någon från Overwatch kommer vinna, och på tal om Overwatch så var det ju väldigt många som spelade det igår kväll. Nu ska vi faktiskt kolla in hur lanarna spelade Overwatch bland annat. Vi är på Nordsken dag 1 och vi ska kolla på hur lanarna har det. Klockan är väl strax efter 1, tror jag. Och ja, nej, vi ska väl bara ta tempen. Se hur de har det. Häng med. Va? Ska vi se, här har vi en utan tröja också. Men jag vill ha något spel. Jag vill bara känna att det är något spel som jag har lite koll på i alla fall. Första. Black Ops 3. Vad sa du? Black Ops 3. Vad gör man då? Ja, man skjuter varann. Funkar det eller? Vann du? Va? Vann du? Ja. Vad vann du? Va? Vad vann du för något? Ja, jag vann ett komp. Vad innebär det? Ja, man spelar competitive, liksom tävlingsinriktat. Och då får man en rank liksom, och då blir man placerad. Liksom. Desto bättre man är, desto högre rank får man. Jag rankar visst upp. Du rankar upp nu? Hur känns det? Bra. Jag heter Johannes Nordlund, Raimo Holger.
Raimo? Yep. Coolt. Känns norrbottniskt på något sätt. Jo, det är det. Min mammas släkt kommer då från Finland då. Lite nu boosta varandra olika motorcykeltävlingar också. Nej. Det kan man göra, man kan fuska lite där. Ja. Tips. Ja, okej. Okay. Men tack, lycka till. Detsamma. Oj. Spelade du monster? Ja, jag har kvar. Klev jag ett maxmål här. Tjena. Hej. Förlåt, fan du är snabb nu. Ja. Intensivt. Ja. Kämpar. Ja. De är ju fidare så det är bara att kämpa. Är det LOL? Ja. Går det bra eller? Nej. Du kan ju ha kanske Norskens minsta skärm. Ja. Men du tycker det funkar? Ja. Du ponar ändå? Nej. Tjena. Hej. Hej, hur är läget? Det är bra. Hur går det? Ja, det går så där. Är du den gula bilen? Mm. Jag tycker att det här spelet känns orealistiskt. Vadå då? Jag har aldrig sett något av det här i verkligheten. Nej, det var konstigt. Johan. Lundström. Lundström. Johan Lundström, vad sitter du och spelar? Jag vet faktiskt inte riktigt vad det heter. Det är ganska svår stavning på det. Det ser ut att lagga väldigt mycket, eller har jag fel? Ja, det laggar jävligt mycket. Ja. Han går lite så här zombie. Han är lite trött, ser du? Ja, är du trött? Ja, jag är också lite trött. Vad är liksom tanken med det här? Du har aluminium här. Jag har flera headsets. Det är stycken. Stolen, jag har tre stycken headsets. Och vad var du hette? Johan. Tjenare! FIFA-kompis. Hur är det? Ja. Vad heter du? Lukas. FIFA 17 alltså. Ja. Varför spelar du FIFA 17? Jag tycker det är roligt. Får jag se ditt lag? Mm. Ladda här ska vi se. Vad skulle du klassa ditt lag? 1-5. 4. 4 alltså. Det är ganska bra. Mm. Har du fått några sjuka spelare på packs eller så då? Nej. Inte? Nej, men titta här. Du har ju lite informspelare, säger jag. Ja. Eller Team of the Season kanske det heter. Ja, vad dock. Vill du gå igenom ditt lag? Ja, det kan vi göra. I mål är jag Lulluris, högerback, Walker, ja, Smalling och Bonna. Infom Gray och Infom Saha. Och Jörgen Klopp som tränare. Ja. Kolla den här jävla badass. Ja, snabb. Helvete. Ja. Har du fått dem med optiken eller? Hur ökar de din performance i gamet? Riktigt mycket kan jag säga det. Det är så? Jävlar. Har du också glider eller? Nej. Bara han. Ja, jag vet inte vad det här är för spel. Vad är det för spel? H1Z. H1Z? 1. H1Z. Jaha. Vad går det ut på? Man ska hitta grejer och överleva och sen ska man panga andra. Är det någon slags apokalyps som har hänt eller? Ja, typ. Hunger Games? Ja. Jaha, är det här typ en arena eller? Ja, typ. Har ni sett den gamla koreanska rullen Battle Royale? Nej. Många säger att Hunger Games baseras på den. Så. Det var nytt. Såg den en gång mina tonår. Känner ni hög upplösning eller? Jo. Som Crisis 3. Känns verkligen som vi har lärt känna varandra. Ja. Trevligt. Ja, men ska jag gå vidare? Ja, kan du göra. Ha det bra, grabbar. Ja, tack för det. Så såg det alltså ut igår natt. Nu är vi tillbaka här i studion. Mm.
Och nu har vi också resultaten. Jag har äntligen fått alla vinnare. Jag har fått resultaten och det här är ju sjukt. Jag är den enda som inte vet. Ja, jag och Kalle vet det här nu, men du vet inte det här. Vi började från tittarnas val. Precis, tittarnas val. Och de hann vi ju lite grann med i alla fall. Ja. På andra plats kan du ta. Andra plats kom ju då Anton som Big Daddy. Mm. Är det så? Det blev andra plats där. Han kom alltså andra plats på tittarnas val. Just det. Anton har inte efternamnet där. Jo, Avander där. Anton Avander som Big Daddy från Bioshock. Kollar vi sen på första plats där, alltså på tittarnas val, så blev det ju då Kiran Anna Mari som hon var alltså. Kiran Smedqvist. Min favorit då. Ja, coolt. Otroligt roligt. Kollar vi på nästa där så är det hantverk. Precis, hantverk. Andra platsen där var faktiskt Alva Larsson som Tracer från Overwatch. Det en till Overwatch där alltså. Ja, men jag tycker att jättebra scenshow. Mm. Kollar vi sen på vem som vann hantverk, alltså på första plats, då blev det då Anna Erika Zeno som Zoldyck. Riktigt snygg. Mm. Anna Erika Svacko alltså. Ja, det var och bra nu, nu tar vi andra plats först, Kalle. Ja, håll i andan. Andra platsen på hela turneringen är Elliot Pettersson som Toffbey Fong. Det är helt otroligt. Så grattis roligt. Alltså, ja, grattis, Elliot. Det var den yngsta deltagaren till och med, va? Nej, det fanns en yngre. Ja. Och, bland de yngre är det. Och vinnaren alltså av hela tävlingen. Är ni redo? Ja. Är tittarna redo? Ja, vinnaren blev alltså Kiran Smedqvist. Med Anna Mari. Kalle, hur känns det? Du hade rätt alltså. Jag har ett riktigt bra öga för det här. Ja, du har det. Du måste ju bara tävla. Ja, jag kanske ska ta över expertrollen från dig här istället. Jag tyckte. Ja, men här får du. Ja. Nu ska vi faktiskt ha en liten intervju här med vinnaren alltså. Kolla in här. Vi skulle vilja få till en tack för ert crew in i er studio. Med en gear på typ. Men att det får göra. Typ bara ta en bild. Jo, på typ B3. Vi är i sändning nu. Ja, jag vet, jag såg det. Men liksom någon gång. Sådär Kiran! Nu vann du det här. Hur känns det? Jag är mållös. Jag vet inte riktigt vad jag skulle säga. Vad jag ska säga. Jag var inte beredd på det här. Inte alls. Jag kom hit bara för att stå på scen för att det är vad jag verkligen brinner för. Men nu när allt det här kom så brinner jag ännu mer för det. Nu ska du ju till SM i cosplay. Vad är tankarna kring det? Gud. Det kommer väl troligtvis gå bra. Jag har aldrig varit med i något större. Det var bara ett tag sedan jag... Förra sommaren var jag med i novisklassen på Narcon. Och ett sånt stort snäpp upp till SM känns wow. Hur länge har du cosplayat? Jag har cosplayat i ungefär 3 år exakt nu. Vad har du kört för karaktärer tidigare? Jag har kört bland annat Jinx från League of Legends. Och det är så många som jag minns knappt. Hur mycket tid har du lagt ner på den här dräkten? 3 månader har jag jobbat på den. Från när jag kom hem från skolan till klockan 12 på natten ungefär. Så det är ganska mycket. Det blir som ett heltidsarbete. Jo, fast nu när jag inte har någonting att jobba, alltså den här att jobba på, då känns det som att, vad ska jag nu göra när jag kommer hem? Det blir också reseersättning. 3000 spänn, det är ganska mycket pengar. Ja, det är jättemycket pengar. Vi tänkte åka ner med husbil dit. Så det blir väl lite bidrag till mammas bensin. Härligt. Vad tänker du att du ska göra nu då, fram till SM? Jag har ingen aning, men det blir någonting spektakulärt. Har du något speciellt du vill säga till de som tittar? Jag vet inte. Följ era drömmar och gör vad ni tycker är kul. Jättesnällt. Tack Kiran så jättemycket. Grattis. Följ era drömmar, det var det du gjorde. Du var inte ens riktigt säker på att du skulle vinna, men hon vann. Hon vann, men det förstod jag nästan. Alltså, helt hon otroligt. Var riktigt, riktigt cool. Men vad glad hon var. Ja, men förstår du? Och som hon säger, vilket hopp. Ja, novisklassen på Närkom bara förra året. Ja. Och nu vinna Nordsken och åka till SM. Men det här är ju ett bevis för andra som vill testa cosplay också. Precis. Ja. Att det kan gå så här bra. Ja. Och hon var ju inte svarberedd på det, men hon vann ändå alltså. Ja. Nu ska vi titta in bästa hantverk och det var ju som sagt Anna Erika Zeno. Kolla in här. Yes. Anna Erika Svacko, bästa hantverk vann du. Hur känns det? Ja, men det känns jättebra. Jag jobbar bra tag med den här, främst med peruken och det som är i ansiktet. Vad är det du har gjort peruken om? Jag har köpt en så kallad lacefront peruk där det är som
ja, men som ett nät med en hårlinje. Och sen har jag suttit och knutit hårstrå för att få den här böjda hårlinjen. Och även gjort samma sak med ögonbrynen och mustaschen. Så det går att ta lös och använda igen och så. Hur lång tid har du jobbat med det här? Av och till då jag har känt för det. Det är många timmars jobb, men man får ta det lite då och då som avkopplande. Vad är det som har fått dig att välja just den här karaktären? Jag gillar verkligen animen Hunter x Hunter som han kommer ifrån. Och sen tycker jag att han är en väldigt cool karaktär som fått väldigt lite tid på skärmen. Så att, och så såg jag en utmaning med peruken och det och sminkningen. Har du cosplayat tidigare? Ja, jag har cosplayat i 5 år. Vad har du kört för karaktärer? Mest från anime faktiskt, men det har varit lite spel också på senaste tiden, till exempel Zelda. Vad har du för tips till folk som vill börja cosplaya? Var försiktig med tidsoptimism. Börja enkelt och cosplay är för alla. Det finns liksom inga gränser på hur avancerat man måste göra eller hur gammal eller lång. Eller, ja. Det är liksom väldigt fritt för tolkning. Nu vann du ju 2000 kronor. Hur känns det? Det känns jättebra. Då ska jag ta och göra klart den dräkt som jag har påbörjat. Kanske kan tävla med den till sommaren. Hur dyrt är det med cosplay för oss som aldrig har jobbat med cosplay tidigare? Det varierar lite grann. Men den mest avancerade dräkten jag har gjort tror jag gick på ungefär 2000 kronor. Men då jobbade jag med den under ett år. Så att det blir inte så mycket så. Men det kan vara dyrt, men det behöver inte vara det. Man kan inte mycket på second hand då, som man har hemma och så. Vad vill du säga till de som tittar? Jaha, åh, tack så mycket. Hej, kolla på Hunter x Hunter, den är bra. Tack så jättemycket. Tack. Det är alltså bästa hantverk fick hon alltså, Anna Erika Svacko. Mm. Jag förstod nästan det. Ja. Alltså den var så snygg. Och ja, du såg ju peruken och ja, mustaschen. Och hur hon gick också, det är ju det som också... Showen var ju riktigt bra. Ja. Men om vi sammanfattar allting. Kalle, vill du gå igenom det? Vinnarna och, ja, det och på ju... andra plats och så. Från tittarna så var det ju då Anton, efter att minns jag inte nu var det var, men Avander. Anton Avander, precis, som kom på andra plats för tittarna med Big Daddy från Bioshock. Mm. Din favorit? Ja. Ja, det var bra. Första plats var ju då Kiran som kom, spelade, gjorde karaktären Anna från Overwatch med skinnet Mari, Anna Mari. För hantverk hade vi på andra plats Alva Larsson som Tracer. Mm. Riktigt snyggt också, riktigt bra scenshow där. Mm. Första plats i hantverk, Anna Erika Svacko som Solik, som vi Anna Erika Svacko som Solik, som vi precis såg här i intervjun med. Mm. Och så såklart hela stora tävlingen, de som fick guldbiljetter till SM i cosplay. Det var bara en som fick guldbiljetter. En fick guldbiljetter. Ja, bästa cosplay, ja. Bästa cosplay, okej, okay, tack. Andra plats kom Elliot som körde Toph Beyong. Var ju det. Och så första platsen var ju då Kiran. Även första plats var tittarnas val och första plats i hela tävlingen. Mm. Otroligt bra cosplay. Ja, två priser. Ja. Det är ju hur häftigt som helst. Stort grattis alltså till dem och alla. Och alla gjorde det jättebra ifrån sig, ska vi säga. Riktigt, vilka dräkter alla hade. Ja, alla var jag är otroligt imponerad. Det är jag också. Riktigt god att se. Men om vi glider in lite grann på själva Nordsken och lanarna. Vad säger vi om dem? Vad säger du om dem? Så sjukt duktiga killar och tjejer. Ja. Alltså de är så duktiga. Mm. Jag har gått förbi och kollat och jag menar, jag har ju själv lanat när jag var yngre. Körde CS bland annat. Och vilken kvalitet. De är så duktiga. Mm. De levererar. De levererar. Och jag var inne på det tidigare också. Vi såg någon som hade tangentbordet bakom skärmen och satt så här nära. Jag vet inte om ni såg det där. Det var ju otroligt också. Ja. Så kan man ju också spela. Lite olika speltekniker. Lite olika speltekniker. Ja. Och det fick du testa på med vänster hand. Ja, jag var ju utmanare dem. Och en kille körde handen i vänster, ja, musen i vänster hand. När jag skulle försöka spela mot hans kompis. Så jag försökte första runden, men sen fick jag byta och sitta med armarna korsade istället. Mm. Det var inte rätt. Vann du? Jag vann. Jag vann 3 av 5 möten. Vi skulle säga, du mötte ju en kille på FIFA. Ja. Mm. Honom mötte jag också. Okay. Precis innan du mötte honom. Aha. Vann du över honom? Vi spelade bara 2 sekunder och han gjorde ett mål. Ja. Vi hann inte köra hela matchen. 2 sekunder och han gjorde ett mål? Nej, men det var inte 2 sekunder. Då är du ju helt ärlig, Skalle. Vi körde någon minut, okej? Ja, jag mötte ju också honom. Jag förlorade också. Han var jätteduktig. Okay. Men det var en jämn match, ska vi säga. Men utöver det så finns det ju
andra fina människor. Vad händer med dig, Kalle? Och Oliver också? Ja, i natt så var jag och Oliver, en annan med mediekrut, och skulle hälsa på lanerna mitt i natten när de är trötta och sådär. Och vi fick mycket folk bakom oss som hängde efter, och det är kul. Men vissa gör ju lite onödiga grejer så är det tråkigt, men det är ju roligt att folk vill vara med och på kameran och sånt. Men det var en kille som var helt otrolig, som vi har väl ett inslag att visa på honom. Mm, precis, och det ska vi alltså kolla in snart. Men Linn-Marie, tack så jättemycket för att du ville vara här. Ja, tack för att du var här. Kalle, tack för att du var här. Amir, tack för att du ville vara här. Tack så mycket. Och vi ska också tacka dem i bildkontrollen, Oliver och Felicia, men även Mange och Rolle. Vilket jobb de har gjort. Mm, helt otroligt. Här kommer det alltså det här inslaget som vi snackade om, och vi är tillbaka igen 14.00. Men du kom ju alltså med varsin cola till mig och Kalle. Jo. Varför gjorde du det? För att ni måste ut med alla som följer efter er och ja, som springer och förstör inspelningarna och grejer. Så det såg ju som att ni behövde en cola. Jag älskar honom. Det är ju världens bästa kille. Är du världens bästa kille? Ja, om ni insisterar. Hur gammal är du? Hur gissa? Jag tror att du är 14. Jag är 12. Du är 12? Är du 12 år? Ja. Från? Överboda. Överboda? Vad gör man i Överboda? Där åker man Volvo. Där åker man Volvo. Men du är bara 12. Ja. Du får inte köra Volvo. På banan. På banan? Folkrace? Ja, inte folkrace. Men om det är klassificerat som ett inhägnat område så får jag åka där. Vet du vad jag tycker? Jag tycker att om du är här klockan börjar närma sig 2:30. Är vaken med dina kompisar och ser det jobbet vi gör. Inser att det där är nog ganska jobbigt för att folk springer efter den och tänker att de ska ha varsin cola. Jag önskar dig allt gott i livet. Tack så mycket. Det är så himla fint. Ja, det är det. Jättefint. Den här killen kommer gå hur långt som helst tror jag. Jag hoppas det. Ja, det ska jag försöka. Don't let me down. Nej, det ska jag inte göra. Bra, vi säger så. Alltså, vad fan ska man säga om det där? Fattar han liksom, är med alla sina polare och bara fan vad de, jag ryser nästan nu. Jag vet inte om det går att se, men jag har en gåshud ändå. Det är så himla vackert mitt i allt.